Slutligen så ska jag hälsa på Johanna i Trogsta. Johanna är en jordnära tjej och på gården så trängs hon med alla olika sorters djur. Men självklart så finns det också plats för kärlek. Min kärlek ligger väl på hatthyllan och väntar. Eller sitter du i någon lägenhet någonstans i Säffle eller vad det nu må vara. Liksom. Jag hoppas i alla fall att den finns där ute i landet. Nalle! Johanna. Nej men hej! Vilket otroligt mysigt ställe du har här. Ja men visst är det. Hej. Ja, hej! Och vad är det här för sötnosar? Så det är mina små hemmajätter kan man väl säga. Det är angorajätter. Men du har lite allt möjligt. Jag har ju sett att du har massor av fina små hästar. Ja. Och så har du jätter och vad mer? Kaniner och kaniner. Får och hundarna och katterna. Har jag glömt något? Nej. Jag har underlaterna. Och underlater. Ja. Det gäller att hålla ordning på allt. Som är lite zoo. Ja, det är mitt lilla mini-zoo. Lilla mini-zoo. Ja. Men hur länge har du vetat att du vill hålla på med djur och alltid, bo på landet? Alltid. Sen jag var lilliten. Det har alltid varit min dröm att få ha liksom, mycket djur och ja, ha en stor familj och du vet, hela den här biten och gård. Och ja, du har ju gården och djuren, men det är den stora familjen som saknas. Ja, men precis. Det är väl den som saknas då. Ja. Jag söker en flickvän, eller fru, eller vad det nu blir. Det får vi se. Vi måste prata mer, men jag tänkte att jag ska få se lammen först. Ja, de är på baksidan. Är de på baksidan? Ja. Här är Bäna. Oj, titta. Ja. Nej, men herregud vad söta. Hej, tanterna. Tanterna, sa du det? Ja, jag kallar dem tanterna. Och vad fina lammen är, men titta vilken liten. Hej. De är lite blyga. Ja, de är det. De är, ändå tycker jag att jag pysslar med dem rätt mycket. Men de kanske inte är så vana att ha främmande här på gården, va? Nej, de är väl mest vana med mig. Jag är så här romantisk, så jag tror ju på tvåsamhet. Och jag vill leva med någon. Jag vill inte hitta något för ett litet strul en kortare period. Utan jag vill hitta en tjej som söker kärleken och är rätt så är rätt. Alltså jag är så här, jag har aldrig prioriterat mig själv. Nej. På något vis. Utan jag liksom, men det med kärleken, nej men det tar jag sen. Och jag har liksom inte hittat det jag söker. Och då har det liksom känts så här, men då har jag hittat på andra saker istället. Och rest en del, både i Sverige och utomlands. Men åker du själv då? Ja, jag har ju gjort det. Jag har ju kuskat, jag och hundarna. Du reser ensam? Ja, vi har rest runt Norrlands inland med husvagn. Jag och hundarna liksom. Och jag känner så här, visst jag är liksom företagsam så, men nu är jag trött. Att göra allting själv. Det är så här, vilket vackert ställe det här var, Johanna. Ja, men visst var det, Johanna. Ja, och du framstår ju verkligen inte som en enstöring. Det känns som att du behöver folk runt omkring dig. Ja, jag behöver folk runt omkring för att må bra, absolut. Ja. Jag är social så, liksom. Men alltså, det är inte så jäkla lätt att träffa någon heller, liksom. Jag är ju urdålig på att stöta på någon. Det är väl därför jag är singel. Jag är väl urdålig på att visa att jag tycker om någon. Har du varit riktigt kär någon gång då? Ja, absolut. Hur blir du då? Jag blir som alla andra, glad och ja. Sådär som det ska kännas, det pirrar i kroppen och jag tänker på den personen väldigt mycket och ja, fantastisk känsla. Ja, det är helt underbart. Och om du blir riktigt kär, kan du bli giftermål? Ja, det hoppas jag verkligen. Jag har en så här romantisk dröm för att vara en maräng. Du vill vara en maräng? Jag vill vara en maräng. Så kärlek är ju kärlek. Antingen klickar det, och det kan vara ologiskt också. Alltså, kärlek på något vis. Det är det som är så himla härligt. Att man rår ju inte riktigt på det, men vi är ju bara kär. Så är det ju. Händer det så händer det liksom. Det är ju det som både kan vara lite skrämmande och liksom härligt på samma gång.